mas mo! Tanong Brad Wall, ito may hema. Mas mo! Du blev sig då var grymt. Det var roligt. Vi plockade pinnar. Vi var i skogen och gjorde en koja och vid kojan så ska vi grilla på onsdag. Så, och så gjorde vi Battles Challenge och Idioten. Vi gjorde en koja och så gjorde vi en brasa som vi ska så här, grilla på onsdag. Och sen så plockade vi massa is som jag har här.